Rökning kostar ungefär 9 000 miljarder kronor i världen varje år. I Sverige avlider närmare 12 000 personer varje år av tobaksrelaterade sjukdomar. Och vi vet det här, och vi vet också att 16 000 barn kommer att börja röka i år. Då kan man ställa sig frågan, är det dags att förbjuda rökning? Välkommen, säger vi till folkhälsominister Gabriel Wikström. Ibland har du ju namnet förbudsminister. Ja. Vad tycker du? Ska vi förbjuda rökning i Sverige? Nej, jag tror inte på ett totalt förbud av rökningen, utan jag tror att vi kan komma åt rökningen på andra sätt. Och varför ska vi inte förbjuda rökning? Därför att jag tror att det skulle vara kontraproduktivt. Dels så skulle det väcka stort allmänt missnöje bland de som röker idag. Sen så skulle vi ha en debatt om individens frihet. Och sen så skulle man skulle inte få igenom det genom riksdagen heller. Mm. Utan jag tror att vi måste med andra åtgärder få ner rökningen i samhället. Och regeringen har ju tillsatt utredningar som har kommit med förslag som, om de genomförs, tror jag skulle innebära att vi kraftigt minskar rökningen i samhället. Och det är väldigt, väldigt viktigt. Och vilka förslag är det? Hur minskar vi rökningen? Ja, jag tror att det i första hand handlar om att bryta normen. Idag finns fortfarande en norm kring att rökning är någonting som är helt normalt och någonting som man kan välja att göra eller inte göra, och att det inte påverkar i det långa loppet. Trots all kunskap vi har. Vi hade ju nyligen en cancergala som TV4 hade i måndags. Mm. Och där så slog man gång på gång fast att en tredjedel av alla cancerfall går att förebygga. Och rökningen är en stor bov i dramat. Men då handlar det om att bryta normen. Till exempel med fler rökfria miljöer. Till exempel genom att se till att cigarettpaket inte exponeras i butik med mera. Mm. Fler rökfria miljöer, vad tänker du då på? Inomhus får man väl knappt röka någonstans, tror jag, längre. Nej, men det handlar om uteserveringar, det handlar om lekplatser där man trots allt fortfarande kan röka idag. Det handlar om perronger, det handlar om entréer till offentliga byggnader. Det handlar om en mängd platser där inte minst barn och ungdomar idag utsätts för tobaksrök. Och genom att minska de här platserna så kan vi också minska tobaksbruket. Men du, vi var i kontakt med Non-Smoking Generation. Mm. Och är det några som kan det här så är det ju dem. Och de skriver så här: vi vet att höjt pris gör att barn och unga inte börjar röka. Sen kan ni använda pengarna till att förebygga tobak i Sverige. Det är ett ganska tydligt och konkret förslag. Kan det vara någonting? Ja, det tittar vi på varje gång vi lägger en ny budget. Ska vi höja tobaksskatten mer än den årliga höjningen som sker varje år? Mm. Och det där avvägningen måste man alltid göra med hänsyn till, kommer smugglingen i så fall av cigaretter att öka eller inte? Hur kommer det här att påverka? Mm. Men det är någonting vi tittar på varje år, och det är absolut ett verktyg. Men är det det som ni framförallt är rädda för? Att om man höjer, inte vet jag, om ett paket cigaretter kostar 500 kronor så kan jag tänka mig att väldigt många skulle låta bli att köpa det där paketet. Mm. Men är det då smugglingen som är motargumentet från er sida till att göra en sån superkraftig höjning? Ja, det är det man hela tiden måste titta på. För man ser tidigare när man gjort stora höjningar, då har smugglingen ökat. Mm. Och nu har vi andra förslag för att komma åt detta. Till exempel märkning av cigarettpaket. Se till att man inte får sälja cigaretter styckevis, utan man måste ha en visst minst antal som man säljer per gång. Mm. Och på det sättet så kommer man ju också åt både en del av smugglingen, men man ser också till att det faktiska priset som man får betala blir högre än om man till exempel köper färre antal cigaretter. Så det finns olika vägar att komma åt detta. Och det viktiga är att hela tiden hitta nya förslag för att minska rökningen. Du står bakom det här målet, ett rökfritt Sverige 2025. Har du någon kollega i regeringen som röker? Det kanske jag har. Nu försöker jag tänka. Jo, det har jag nog. Men jag tror att alla är väl medvetna om att vi tillsammans måste arbeta för att få ner rökningen i samhället. Just med tanke på hela regeringen ska vara rökfri 2025. Nej, det vet jag inte om det kommer att vara. Men det är ett mål vi strävar mot i alla fall. Tack för att du var med oss. Stort tack.